Det är så att vi har börjat med en sån här så kallad podcast. Och vi hoppas ju på att nå lite mer kvinnlig publik. Först och främst. Det vet du. Hallå där ute i sofforna. Uh, Tor, du har ingen nokko? ser jag. Nej. Men du har Nokko Noccotröja har jag. Det är ny från idag. Sponsjobb? att... Ja, det är lite roligt att många frågar oss hur är det är att bli sponsrad av Nocco. Eller vara sponsrad av Nocco. Och eh, då får man hem såna här grejer på släppdagen. Ah. Av ny smak. Så jag tänkte att vi skulle öppna och visa. Okay. Titta! Då får man hem så här. Juicy Melba, som den heter nya. Ska vi lägga till att vi får, och... vi får inte extra betalt för det här? Det är något Johan har hittat på helt själv nu. Mm. Tröja. Den som tror på sig behöver jag inte ta fram. Ja. trevligt. Och sen så får man smakerna så här. Jag tänkte att tror du kan ju ta en. Nice, tack. Så har du en där. Jag kan också ta den. Krille har ju redan... Ja, jag har Han redan är... planerat. Så har jag en user breeze Det är min favoritsmak. Kul! kan säga, det är vissa som bara lyssnar här, att Johan tog fram en, ett jävla sponspaket. Ja, precis. precis. Det är också lite intressant att man kan välja hur man vill eh, se och eller ja. höra podden. Ja. Det är, finns två, två alternativ. Ska vi öppna då? Ja, vi öppnar. Skål börjar, och välkomna skål. till Killa med det vet du, avsnitt två. Innan! Yes. <laughs> det är, innan. Frasa. Frasa innan. Innan. Ja. Det är som har börjat med den. Han kör alltså ah. innan han dricker. Man brukar måste... göra den efter. Det är, också, det är ju en klassiker. Ah, ja. Man dricker och gör gör ah. den ju innan. När det blir lite fel i muskelminnet. där. Mm. Men det är faktiskt är den här nocco, ni som har saknat... Eh... Nu kanske alla redan har hunnit testa den, men ni som har saknat eh, persikasmaken, ni kommer att gilla den här. Mm. Släppte första avsnittet eh, av podden mm. någonsin idag. Mm. Kul! Ja, det var lite eh, kort eh, mellanrum men ah, att exakt. vi släppte det första och nu spelar in det andra. Ah, så exakt. man har inte kunnat ta till sig så mycket av eh, feedback Nej. och sånt. Jag inte men jävligt, eller hittills är det ju bara bra, ja. så någon dålig kommentar måste ju komma snart. Jag tänkte på det igår att, eh, det är ju kul om man hade kunnat vara så här lite live också egentligen för, för det som hände med Janne Andersson igår, ah. det tänkte vi ju prata om och, och då tänkte jag lite så här som Steven A Smith, så här, när det händer något i en NBA, då går de in man, i studion, och river av direkt på sig ah. headset direkt Men samtidigt kan det också vara kul att vänta på, om man är intresserad av vad vi tycker ah. Så mm. kan det vara kul att vänta en vecka innan man får det Det kan också vara jävligt kul för att då kan vi också komma med en, kanske en ja. riktigt dålig take. Ja. Som bara hela samhället... Sen ja. in, bara, vet, det har jag på. en vecka, så de bara va? Så där var det inte ja. alls. Ja. Exakt. Och så sitter vi med ja. så här heta känslorna. Det är men typ det... som de som uh, höll med Will Smith. Ja, han exakt. Ja, Direkt. Precis. Ja. Och sen exakt. så bara... Okay. Så måste man Får man reflektera lite. Och ja. Men vi sitter här, här nu publiken, efter det har varit presskonferens efter allting. Ja. Och, uh, alltså jag känner ju att Janne, han har inte gjort det inre mentala jobbet. Han, han, inte, han, har inte, han mediterar inte. Nej, det, är men en det sak tror som jag är inte han gör. Ja. Jag trodde han var lugnare i själen, liksom i, inne här. Men eh, det var, Nej, men det var det, jobbigt att se faktiskt. Men det, först och främst, det, det som hände var väl... Ska vi dra det ja, om någon dra inte det. vet? Eh, det var väl att han gick in efter matchen där mot Azerbajdzjan och snackade med ja, Bojan Djordjic. Och eh, blev, så blev det bråk, typ. Mm. Ah. Om, Riktigt bråk. Ja. Jag, vill veta, jag vill bara veta... Ja. Hur det snack går. Och, och En sak, jag lade på min story. Det var så jävla intressant. För media de gör ju alltid rubrikerna större än vad det var. Ja. Och Det här blev ett sånt där tillfälle när det faktiskt var större, det som hände än vad man ens kan skriva. I vad rubriker. var det stod i mm. rubriken? Det stod så här, eh, ––––”Janne rasar. Eh, storbråk i ja. tv." Och det stämmer ju. den ja. här gången. Mm. Och Då blev det lite så här... Fan, jag vill ha ännu större det inte. Så där kan det ju stå om någon bara är lite sur. Ja, så där stod det ja, typ när det var en No look best. Ja, ja. Ja, men Då så så stod, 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 det, stod, det, stod det. Nej. det här var jag, När jag kollade på det... Först och främst kände jag ju innan, för jag skrev ju till dig på chatten innan, mm. jag bara, Shit, Bojan är mm. bra tv. För att, jag var lite efter För han sändningen. kom in alltså, redan innan, alltså, han, mm. han, han, satt ju, han ville ju sätta Fredrik Rinfeldt på plats. Mm. Mm. Så bara, va? Och han var ju kylig. Ja, och Reinfeldt, han var ju ah, okej okay. Reinfeldt iskall. var i studion. Ah, och, ah, ja, ja, ja. Det. och Reinfeldt var iskall, liksom. men, men Bojan var liksom på hugget hela. Kände man ju direkt när ja. han kom in i studion. då var det han ville sätta Nej, man, han ville bara Han ville typ fråga Reinfeldt hur han skulle ändra på svensk fotboll. Uh -huh. det, ja men till och med spelet. typ. Uh -huh. Hur de spelar. Att de det? ska vinna mer matcher jobb. och sånt. Okej. Okay. Så det blev lite, det blev lite så, han var på hugget uh -huh. verkligen. Och det var kul. Men sen när Janne kom in där i studion och så började han också vara lite på hugget. Uh -huh. Han kom in direkt och så, uh -huh. vann jag vet inte vad han sa. Taggarna utåt. Men han sa ju typ så såhär, har vunnit fyra av de fem sista. Eller något uh -huh. sånt här uh -huh. sa han du? Men det är ju sånt jävla mycket gnäll där, tycker han. Ah, så han liksom, kom in, nu jävlar! Liksom. Men det är, det är otroligt, tycker jag, dåligt skött av presschefen. Alltså ah. så den som ska ta det här ansvaret och så här, släpp inte in Janne där. Du måste ju ha lite känsla. Ah. Eller kommer dra ut honom. Ah. Eller säg innan. Inte bra. Ah. Du vet vad de har sagt, så här, glöm det nu, se framåt 5-0. Fatta ångesten efter. Ah, ja. Men för att ja. han, alltså det blev ju precis... Jag kan inte säga att det var lite likt. Jag kände igen energin när de bara möttes sig två alpha hanar mm. Då blev det som... Ibland när Frasse kliver in i bilen ja. och har bestämt sig lite att han är lite trött på Johan. Ja. Mm. Då har Frasse bara en blick Verkligen. som jag känner... Okej, okay, säg Johan något nu då kommer Frasse bli vi, För videotittarna ja. kanske vi orkar skicka in den här bilden när Tor har tagit en, en snabb bild på Frasse. och men han ju, har taggarna ut. Man ser det liksom. Ja, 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 jag det är bara är för ögonen. Fick det på, jag fick det på Frasse bild. är en riktig kung, men ibland så kan man känna att... I, i, idag är på ett sånt tumör. och Så var det där lite med Janne och Borgen, kände jag. Det är synd att, jag är förvånad över att de här... Eh, alltså så här det här är ju eh, grabbar då på hög nivå. Mm. De får vara med på tv och ha spelat fotboll. och Janne är förbundskapten. Jag är förvånad att de inte jobbar mer med det mentala. Mm. Alltså så här, eh, för, för det som händer med Janne här är att han har absolut inte mediterat, som sagt. som och det är inte så många som gör. Men alltså att, ens, eh, att jobba på den nivån som ledare... Så, så trodde jag att Janne hade mer koll på det mentala. Ah, alltså, såhär, kylig. Ja, kylig. Ah, det var ingen bra look. Eh, Att han är förberedd när han glider in i den där studion. Och sen är det ju kul om någon hettar till. Ah. Men jag trodde, när han började hetta till, då tänkte jag såhär, fan vad kul om han rör hem det här. Men sen så bara gick han det fullständigt. Det blev ju det verkligen... blackout liksom. Ja, det blev likt... Som när, när en lärare, eller en vikarie, kom i skolan och sen så tappade han det för att alla var för jobbiga och så bara för mm. en utbrott. Mm. Och så skra Så skrattar alla. alla aha, det som var så obehagligt också var att han började, det började dåligt och mm. sen så tog han ett steg till mm. så det blev ännu sämre när men det han blir, kom in på det här. Det blir vad, ––––Vilka representerar du? Mm. Alltså där, mm. där blev det mm. men den snabbt jävligt så här, dåligt. Det, det, Jag det tror inte att han menade så som Bojan tog det. Det, men det, viktigt, det som är obehagligt men... är att det blir en tourette. För att jag kan känna igen det. här för att, eh, När jag var yngre så har jag absolut kunnat hamna i situationer där man tappar det mentalt. Eh, och sen så får man ju jobba med det och hitta, så här, hitta det inre lugnet. Så här. Och Det har inte Janne gjort. Och eh, Det blir en tourette, så om man är i blackout... Mm. Eh, det blir blackout. Liksom. Mm. Så, att, så, att, så att Jag tror inte ens att Janne... Så här, många kan... Ens, att ens titta på vad det är han säger ah. är helt onödigt nästan. för att det, Han menar ingenting. Nej. Det är bara kokar. Ja, och, ja. och just det att Det var, det var ju också ett svar på... Jag har sagt blackout sju gånger. Bojan, bojan sa ju typ så här... Du representerar 10 miljoner människor. Ah. Och då sa han så här, när han sa så här... Men vad representerar, representerar du? Ah. Jag tänkte att... Så här, då var ju svaret så här... Ingen, för jag, sit, jag står här. Ah. jag har inte ah, jag nej, liksom. Men, Exakt. men så, så, började, så tänkte Bojan, som jag kan förstå eftersom jag också är serb som Bojan. Men, men jag har inte känt det sådär, som han kanske kan känna, att mm. när man är född i ett annat land, man är uppväxt i en här så sport där det förmodligen mm. finns många så här gubbar som är tråkiga och mm. ser på dem från förorten på ett sätt. Kan kunna sköta ja. sig? och sådana ja. grejer? och grejer då När han får höra den frågan direkt så tänker han bara – vad fan menar du? Sverige, såklart. Det blev otur för ja. Janne där Det blev också. jävligt otur. Ja. Uh, alltså så här, jag, jag tror verkligen inte Janne är rasist. Men det kan låta som det. Ja. Men, men alltså, det, det finns... Det, det spelar ingen roll vad Janne säger. I det här läget, i hans huvud... Alltså, det är klart det spelar roll, dåligt att uh, menar. Men jag menar så här, vad som helst kan komma där. Uh -huh. För att han har ingen aning om vad han säger längre. Han är liksom, uh -huh. det är bara kokar i magen. Han alltså det var nära, på. han var nära på att säga din mamma. Ja, precis. Den nivån och det, var det. Blir ju men du då, uh -huh. den uh -huh. nivån. Och vad som kommer, eh, kan inte är... Janne styra över jag länge, kände... för han, är så, han har gråtläpp. Jag uh -huh. kände, när jag kollade, jag bara shit nu... Hade Bojan blivit lite hetare... för han blev ju lite mer så Det är inget personligt. så jag Aj, försökte ja. ändå få det lite rimligt. Sen ja. började han provocera också. Men, eh, men jag tänkte jag bara, shit, det kan mm. bli en box nu. Det, det ja. var inte så långt ifrån att nån skulle veva. Också intressant, de andras reaktioner. Ja. Att eh, som sagt, alltså, de inte heller har riktigt... för att Jag tyckte direkt jag kände... Så här, alltså, när man levt som de, har, de har levt ganska länge de här grabbarna och hållit på med någonting på väldigt hög nivå. Men de, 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 det kändes som att de, det var första gången i hela sitt liv de möter någon som får en sån ja. blackout och mår piss. Mm. Alltså gråtläpp. Ja. Så deras reaktion blir nästan så här att de... de det hade varit intressant att typ höra Ljungberg om han hade sagt typ så här Oj, Janne tappade det och fick blackout, men det blir mycket, mycket så, här, liksom, så här, vad håller han på med? Mm. Jag fattar inte vad han gör. Alltså, så här, har de aldrig mött någon Jag som vet. har fått... Spel mm. någon Men jag tror att de, alltså det känns som att såhär, det kanske var på grund av situationen att det är mm. kameror, och det är han! Ja. Medans på fotbollsträning har det där säkert hänt för ja, ja, ja. dem flera Exakt. gånger liksom Men det är så... Ljungberg, han fick väl fan brottningsmatch! Ja precis! Han ska inte säga så mycket! nej Nej, nej, nej nej kom igen nu Men det var faktiskt helt sjukt... Vem var det? Var det mot... Det Melberg. Melberg. 02 inför VM. 22 snygga ja. män som eh, brottades. Där snackar vi alfahanar, alltså yeah, det är så jävla kul. Det är, så kul. Så det är så det nästan mjukporr för tjejer. Att du tog upp den faktiskt. Ah. För att, eh, att, att klaga på Janne som får, uh, får utbrott här eh, är en sak, men det finns folk som har fått utbrott tidigare. Ah. <laughs> men för, jag vill bara se... Skillnaden är är väl, ah. Ja, men skillnaden är väl... Uh, Jävlar vilken, vilket läge att få utbrottet! Ja men det här var ändå på också såhär om du tänker då var det kameror Jag vet inte vad det var för brott. Ja, men Det var inför VM 2002 För träning? Första typ träningen i Sydkorea mm. så, så får... Alltså Melberg, det, det, det märks ju här att det var ju liksom här, inre stridigheter Vem är snyggast i laget? Ja. Ja. Och Melberg drar en riktig jävla gristackling på Jungberg. På, på tr träning? Träning inför VM! Lite onödigt Melberg, men han får ja. nog damp där där är mm. en som inte håller lugnet och Ljungberg får ju tokspel tillbaka uh. och de bara... Fight! <laughs> alltså, det är så jävla kul att titta på. Men, men en sak ändå Fan, med hela, en, hela den där mm. händelsen är att det var jävligt kul tv. Ja, även äh, om det inte är bra det som hände. Och gör ju Bojan Jag kan verkligen känna att jag, jag förstår Båda de som är... Mm. Eh, eller Alltså Team boyen ja. och Team Janne, jag 100%. fattar båda sidorna vad de menar. för Jag tycker båda gjorde fel, bara att Jannes uttalande blev mycket värre. Blir, för exact. han sa något mm. jävligt dumt i ett dumt läge jag, som det kan det bli rum. helt fel. Liksom. Alltså, det är ett typ, exempel att eh, titta på det som vi gör, alltså, så här, som jag också pratat om i föreläsningen. Man, man tittar på världen utifrån och bara njuter av show ah, ja. Man behöver inte ta någon sida. Det, det är bara intressant att se det här popcorn. hända. Eh, det, är, det är skitkul. Ah. Mm. Tack för showen, Men det är ju, och Janne. Jag tänkte ja. också på det... Att det där är ju nu, Jag kollar inte på Paradise Hotel. – Tor, har du sett det nya? Ja, Men Det jag tänkte på, varför oh. man gillar sånt, är mm. ju för att det, sånt där händer. Ja. Alltså, det är kul att se... Varför är det så? Det är kul att se när folk tjafsar. Ja. Det är ju roligt. Ja. Man gar, jag satt och garvade och liksom satt och så oj, ja. öj, öj, Men det, och det, det är mycket, jag var själv hemma. Jätte, jättebra. Men alltså, så här, det är ju jättemycket roligare på den här nivån så här, för Paradise Hotel, där har vi ju snackat om förut att det, Jag tyckte att Paradise Hotel var skitintressant de första säsongerna där Eller det var ju inte de första, det hade ju varit förut också med men de det, där Samir Badran Junior? Ja, Drömsäsongen, med ja. Samir Badran i spetsen Då mm. var det ju skitintressant för då undrar man lite så här. Vad kommer hända här nu? Kommer de vara kändisar nu? Liksom så här. Det var väldigt intressant Sen tycker jag det bara kändes som att Paradise blev så här, att De skulle hitta alla galningar ja. och, och då blir det så här: när galningar bråkar då blir inte jag lika intresserad. Nej. Alltså det blir så. Här, ja ja de bråkar alltid. Alltså, det är lite så. mer som när man kollar på så amerikanska talkshows där man ja. vet att det är helt sjukt. Precis, är Ricky Lake. Ja, och, och, de har legat med varandra. Och nu är det ju och... faktiskt ett steg ännu längre i den här senaste säsongen har jag känt av okay. det. är jag sett. För att nu är det ju verkligen galningar som bråkar men det är också barn som bråkar. Ah, okay. De är skitsmå. små. så omogna jämfört med unga. Alltså de är ju, det är väl samma åldrar som står i står i är 21, 23 ah, okay. och sånt där. Men, men man, mm. de ser ut och... För sig på ett sätt som att det verkligen är barn. Intressant ah, med okay. ålder där. Mm. Eh, att när man var yngre så tänkte man ju liksom att 21–22 var vuxen. Nu har man ju börjat inse att det är väldigt ungt. Mm. Alltså När vi börjar bli lite äldre... I 00-talet. Ja, men ja, som Hanna. <laughs> men så börjar man fatta så här hur unga de är. och att eh, För mig är det intressant. Så här och, och Jag tycker bara det är... Det är en sak man har fattat när man blir lite äldre. Att så här, att 21-22 är väldigt ungt. Ja. Eh, och, eh, men just därför, så jävla kul när de här är liksom. herrarna... Mm. De har ju precis som här. Det är en jävla skillnad faktiskt. Ja. När, det, när det är de. Alltså, Jan! Han har väl, han har väl fighting fru fighting. och barn? Ja. Mm. De har alltså. Ja, men Janne hade gråtläpp. Mm. Snabbt sidospår om uh, Bojan. som ja. jag skulle faktiskt kunna slänga ut. Det uh, är faktiskt ett tips om en annan podd. Uh -huh. för jag lyssnade på Bojan när han var gäst i Manchester Uniteds egna podd. Oh, och, där Han drog hela sin livshistoria. Det okay. var en ascoolt cool, uh, ja. as poddavsnitt. Det rekommenderar jag till alla som, uh, uh, som, som lyssnar. Faktiskt det, var faktiskt, det, var, det var starkt. Bojan bjuder ju på underhållning. Men det är väl därför han är där också. Alltså, han, ja. kan ju, han är ju bra på fotboll och har varit man en bra gillar. spelare, men, men han tillför ju något som, som andra typiska såna experter kanske mm. inte gör. Liksom. Han, ja. han är kritisk och det är kul. Och, sen så fattar jag att folk kan hata på det. Men han sa, var det inte han som sa... Jo, det var ju han som sa det där med hatare, citatet. Ja, om alla gillar dig... Mm. Om alla gillar ja, ja. <laughs> dig... Det är nice. men, ja. Tack för underhållningen skulle jag säga. Ja, jag, gillar, mm. jag älskar att Jungberg är med ja. i studion är nu för tiden där på Viaplay. Man känner att han vill ha förbundskaptensrollen, gärna. Det är bra att han visar upp vad han kan. Men vi behöver inte prata mer om det. Jag, uh... Ljungberg måste jag också säga bara, när man tittade på sändningen, under bråket. Det enda jag kollade på när jag hörde på bråket, det var Jungberg. Alltså, uh, ja. Benstruktur i ansiktet. Ja. Gås. Och så hade han Canadian Goose, alltså mm. fast med svart logga. Mm. Jag och prata om det igår, ah. tänk om man hade haft röd ah. Men då ah. tror jag de hade fått avbryta sändningen. Ah. Eller så hade det inte blivit bråk. <laughs> alltså lurvet, för de hade klassiska. vetat vem som var den riktiga alfan som stod ah. där. Men det, det ah. har ju... Jag var ut det om det. Eh, jag var ju med i det här Fotbollsmorgon också, det var lite kul. Mm. Eh, vi måste ju gästa lite program nu. Ah, det, det Vad var det för något, Jag såg något på Instagram. Eh. Jag var lite trött så jag sov, men ah. Johan var med. Ah, men sen de, program. de frågade om morgonprogram, i och med Zlatan-släppet. Ah. Så var jag med där innan... Jag, jag, jag dygnade och körde mm. på länk i soffan mm. innan jag kollade med. mig. Men, men det var kul. Men, men bara så här, eh, roligt om Ljungberg, för om Ljungberg är snyggare än hela landslaget tillsammans, förutom när Albin Ekdal är med på plan. Då, då blir det ju väldigt ja. jämnt. Eh, men, men det är en sån ledare som behövs nu. Det kommer in någon som är mer framgångsrik på den biten också. Eh. Ljungberg har ju också haft en av de bästa frisyrerna ja. i svensk historia. Jävligt kul att han hade den frisyren, mm. när han fick damp på ja, Det Är tupcam. det tuppkam? Ja, med ja, fan. färgat Fan vad färgad kul att få damp med, med färgad. Ja. Eller inte tuppkam, men det är rött Ja, ah, röd, lite mohawk Kung Ljungberg ja, ja. Taxi driver att när de låg och brottades där, så ja. såg han liksom så här shit rött mm. färgat <laughs> Exakt! Och det var ju rubriker, alltså, där fick ju tidningarna det vi precis pratade ja. om så här, skynda sig in och säga någonting live För det var ju på natten, eftersom det var i Sydkorea så här, typ dagsträning i, i, i Sydkorea. Och så blev eh, rubriker. De fick liksom skicka ut en ny extra tidning på morgonen, för det här var så stort. Det var liksom de ny ja. bråket på träningen. Alltså Det mm. blev nya löp på morgonen. För att Det var så jävla hett stressat där. att Nu jävlar, jävlar, det, är det var Brottningsmatch. På, alltså det var adrenalin tog. Och Hur slutade det i mästerskapet sen? Det gick ju bra i mästerskapet. Åkte ut Vi... i åttondelen. Okay. Tor skämmer ut oss med att han kan så lite nu. Ja, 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 Slattan har ingen... Eller Tor... Tor eh, det är också kul, men vi har ju väldigt olika intressen. Mm. Men vi har ett gemensamt intresse som är väldigt stort, och det är ju basketen. Ja. Mm. Det är bra. Men, eh, när vi är inne på fotboll kan jag ändå säga att, att det är jättekul all eh, fin respons vi fick för Zlatan-låten, mm. mm. Zlatan-hyllningen. Och att de körde den i Friends Arena när ja, vi var miktigt. där. Miktigt. Och jag såg Zlatan. Han tittade på mig och gjorde så här. och Sen så sa han att... –– Hoppas, den, hoppas ja, ni får var, priser för det. Var ja, det, det var höjdpunkten, som ja, blev det kalldusch. Det var ingen bra match. Men det var coolt att se Zlatan få byta in och det var mäktigt att få höra låten så där. Jag tänkte att jag kommentera en grej också. Som, det var en jättefin respons på vårt första avsnitt. Mm. Kommentarerna. Men Det var en som klagade på att jag satt... Eller ifrågasatte varför jag satt med Inter tröja. Typ som uh -huh. att han gillar Zlatan så mycket, varför har han inte det det sa jag också på det här, tre? Eh, vi har lite samma inställning, att vi hejar på spelare i sport. Uh -huh. För att De byter ju lag hela tiden, så att det är roligare att typ följa en spelare. Sen kan man heja på lag också. Men så att Jag har ju alltid hejat på de lagen som Zlatan spelar i. Alltså det laget som Slöton spelar i just nu hejar jag på. Och eh, Jag tycker eran han spelade inte var helt fantastisk. Så jag kommer ju inte börja hata på Inter bara för att han är en Milan-profil nu. Eh, jag kan ha vilken match ja. som helst som Men det, Zlatan har spelat i. Där känns det tror jag lite för att vi har mer basket i grunden. Jag tror mm. att om man är I Sverige till exempel så har man ju en fotbollsklubb eller en hockeyklubb man hejar på mm. i sin stad, typ, eller sen man var mm. liten. Eller Om man är från Stockholm så är det Bayern, Deaf mm. eller AIK. Och då får man väl med det i andra ligor ja. och ser också. att man, Det känns konstigt att byta lag om man har hejat alltså. på inte i Champions League, liksom Det där saknar man ju också, så det blir ju för mycket flytt alltså så här, eh, Det har vi pratat om, fan vad mycket roligare om det verkligen var så att man dog för en klubb ja. liksom Men jag tycker det är för mycket business Att flytta av ja, spelare pengar för pengar, det är Då är det roligare att på. hänga med en spelare nästan mm. ja. eh, Och Zlatan var ju Det var ju samma med Henke Larsson och sånt, om han, när han gick till Barcelona så var det skitkul att följa honom där och, och såna där grejer Men bara en förklaring till det mm. Mm. Det var en snygg tröja. Vad fan ska vi snacka om nu då? Ja. Nej, men jag, jag var lite intresserad av det du sa, för Jag undrar faktiskt, hur är er nya P.O. förutom att de Aj, visar så, att de var men, barn äh, som bråkar? Äh, för Det är den säsongen är som det? de filmade som inte visades på grund av att det blev cancelled ja, innan. Exakt. Och sen så... Och det ja. är alltså några år sen? Ja, så det är några år sen och... Uh, ja, vadå, jag har sett tre avsnitt. Okej. Okay. Men uh, det är... Det, det, det är show direkt. Okay. Alltså det är ju riktigt högt tempo med... med um, vad ska man säga? Ja, men som jag sa innan, det känns som att det är... Det är man är lite längre ifrån gulderan, mm. absolut. Men det känns ändå som att... Fan, nice att det finns igen. för Det har ju inte funnits någonting sånt sen kan, det blev cancelled. Har Ex typ, typ on the beach och sånt också slutat? Ja, det tror jag. Så man tror jag. kan inte se Adinator och nu sånt? Det andra, jag tror så här. Det hade det varit ja. så att den här säsongen följde upp eh, den säsongen när allt blev cancelled, ja. då tror jag att man hade slutat kolla. kanske. Ja, okay. Men nu kan man kolla ändå, och det är kul, för att det finns ju ingenting annat. Det har det inte varit något sånt på, Nej, okay. på länge. Smart move av den här Pluto-tv. Ja. Alltså, så här, eh, om man vill få upp ögonen för att den ens finns för Jag visste att det fanns innan, för jag har kollat på lite Hollywoodfruar där, det ligger där. Mm. Det är väl typ TV3 som äger Pluto TV? Så Det är smart... Det känns som det, som det. Jo, de har ju massa TV3-program. Men det är kul om det är TV3 som först visar Ja, oh, vi måste cancella den Hotel, sen så startar de en ja, in kanal i och fixar... Ja, om det är så. Jag vet inte hur det funkar, men är det så är det jävligt smart. Men cool. jävligt strulig app. Okay. Det det, alltså, okay. vad jag minns när vi höll på med TV4 Just. Play och den strulade. Ja, ah, när vi började. Det här ah. är, det är var tredje gång man får igång avsnittet. Ja, för men det kan ju vara massa virus. Jävligt struligt. Men är det, är det helt... Är det den sjukaste säsongen hittills, eller är det bara...? Nej, det är det inte. Alltså, den är jävligt sjuk utifrån det de bråkar om. Alltså, till exempel, Det var två killar som blev BFFs i första avsnittet. Och Sen så svek den ena killen den andra och då blev det gråtfight liksom, mm. ja, mellan det är... killarna. Att, att de... Så att nivån på bråk ja. är ju kanske ja, det sjukare än någonsin jag faktiskt. Knullar de nåt Nej, inget... det är där är ett uttryck som kommer från... Ja men berätta historien, det tycker du Nej. kan berätta. Det är ju bara en fråga. Ja men det är lite... Jag lite... Vi fick en rolig fråga av en profil en gång. Ja, en, en... Knullar ni nåt då? Tv och radioprofil. Det och han frågade högt när vi stod på en strand mm. Mm. i Båstad. Båstad var det. Så det att var jag... kul. När jag frågade det nu så skrattade jag ju snabbt själv. Och Det är ah. för att jag ser den bilden, mm. inte att jag själv tyckte att jag var så jag undrar det mm. Jag tänkte tänkt lite på det i den här podden. Här. Ska man säga namn och sånt i sådana där lägen? Vissa lägen gör ja, man det. Men man vill inte skapa någon så här... Det blir så töntigt om ja. det skulle bli så här... Till exempel, jag, jag tänkte på en sak som jag inte sa sist. Det var en story jag berättade för Tor för inte så länge sen. När vi pratade i förra podden om att vi var på Agnetas smällkarameller. Smällkarameller. Mm. Nyårskaramellerna. Då, fick, då var det ju en tv-profil, en kvinnlig äldre, som gjorde lite metoo på mig. Just, yeah. just Fast det. på ett sätt som var kul. jag tyckte Där var kul jag inte Men skulle jag Nej. säga namnet och berätta <laughs> den storyn, så <laughs> ja. blir det kanske... en så här, ja, det, det, kan jag... det är en sån person då, då som person och Expressen vill då skriva Då styr vi ju media till den här... Såna alltså, vill man ju inte vara. Nej. Alltså, jag kan vi... berätta storyn, men jag, kom, jag behöver inte säga vem. Alltså, alltså, det, var ingen, det var ingen stor grej. det bra, var bara förvånad bra. av en respektabel kvinna. kvinna. Hon tog mig på snopp. Nej, det gjorde hon <laughs> faktiskt inte. Nästan. Men det var så här, vi, vi var på, på den där smällkarameller. Mm. Tor hade på sig frack. Yeah. Eh, hasar och knöt flugan. Yes. Du stack när vi gick på efterfesten. Ja, jag var ju tvungen att dra. Och där på efterfesten och så, det var det jag, och Johan och sen bara tv-profiler. Mm. Vi var yngst, tror jag. Ja. Det Nån Let's Dance-dansare kanske var där. Som, vi kändes ja. i alla fall lite unga och nya och färska där, så vi, vi bara gick runt och kollade och bara oh shit, där är han lite sånt där. Det var i början av vår tv, när vi gjorde du vet... Vår korta tv vi? Ja. Vi är lite inblandade lite tv-jobb, vi har jobbat lite med tv. Springan har ni gjort. Ah fy fan, den kan vi kanske prata om någon gång sen. Men i alla fall, då var det så att då, då var, mm. skulle man stå och ta lite snittar och stå och käka lite. Mm. Och, lite schysstare. Lite schysstare grejer, lite havets... Uh, Frukter, <laughs> <Ja>. <laughs> Nej, men i alla fall. Så Var det ett lite var det så här... julbord? va? Jag kommer faktiskt inte ihåg. Jo, det, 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 så det. Var det. det var ju nio år sedan. Men så vi. var det att... Liksom, vi kände inte så många där, så vi hamnade bredvid eller vi stod vid ett bord bredvid en, en känd tv-kvinna, då kan man säga. Mm. som en av de kändaste. Måste kan jag fråga ja. i kommentarsfältet så här på Youtube? Då, så här, ni kan ju bara gissa vem det var, ja. utan att vi säger ja. Och, så, och Johan, Johan är lite bättre än mig, på eller ganska mycket bättre än oss på så här, svenska profiler. Så jag, mm. jag visste inte så mycket om hennes arbete, mer än att mm. jag har ju sett henne på tv sen länge liksom. Och så Johan brömde lite, ja ah, men grymt är det du gjorde där och där och den såg jag, det var ju jättebra. Så här, du hade lite koll. Så hon stod där och hade bra känsla och, mm. och lyssnade på oss, men var lite frånvarande kände jag. Kanske på grund av alkohol. Och sen så sa så hon ganska snabbt, ja typ, ah, men nu ska jag gå, så gick hon vidare. Och då när hon gick, så tog hon handen på min rygg här, väldigt liksom, normalt. Men sen så gled den ner på ryggen och började liksom, vara, i, vara i området där liksom, skinkorna går ut. Mm. Och så tänkte jag så ja, men där lär svanken stanna. Liksom. Men den fortsatte runt och sen kom den till alltså, där rövhålet är. Och där stannade den inte heller, utan den gled under. Mm. Och sen formades handen likt en krok. Och gjorde ett litet lyft. Så jag Jag liksom åkte upp, jag hade mm. finskor, spetsiga. Och det blev inte så med snopp... Alltså båge som vi kallar det. Som man kan lyfta Nej, det, med ögonbrynen Nej, min snopp åkte in. Alltså det blev Nej, obehagligt. Det men alltså den åkte liksom... Det, jag, jag, på riktigt, jag överdriver inte nu. Men jag... jag, jag det blev liksom så... Oh. Så jag liksom ställde mig på tå, som Michael Jackson-moven mm. liksom. Mm. Och med dressmanskor. <laughs> <Shit>, skor <laughs> Nej. Så, på tå. Och så, så jag bara... Wow! Typ så. Och så kollade jag, och hon mm. bara går helt mm. rakt iskallt. Jag jag så. Och så kollade jag på Johan och Johan gjorde något annat. Så jag kände så här, fan. Ingen, det ingen, såg, ingen det. såg. Ingen såg. Men jag kände. Fan, tänk om det hade fångats på kameran. Ja, då hade du blivit ett litet klipp. Men jag kan vara ärlig och säga: Jag tyckte att så här, fan var skön hon. Eller fan var rolig. Hon, ja. hon, för hon, jag tror också hon kände att eh, äh, de där killarna. De det ja. blev lite kul så jag till lite. Men det var, mm. jag blev också chockad eftersom att vi hade stått där och hyllat. Ja, eller precis. Johan hade hyllat och jag låtsades veta. Mm. Och, eh, men där, hade jag sagt hennes namn och berättat den storyn, vem vet, det kanske blir en... Kanske hade blivit en liten artikel då eller nåt det vill ja, man Ja det hade det absolut det... Nej men apropå det Krille sa då, då och... <skratt> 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 Det där blir ett bit. <laughs> Bipa där, ja. kan du fixa det åt oss? Så en gång, jag, jag, jag Det här är bara, det här är jättelänge sedan. Jag, vi, det var när vi gick i gymnasiet fortfarande ja, Jag spelade basket och eh, hade legat hemma magsjuk faktiskt precis, så att jag var ganska såhär dizzy liksom Jag var så här, seg i huvudet, mm. men då var man ju så här: Man ska fan träna även när man är sjuk, så jag drog och skulle köra på bosen ändå Varje dag man, man inte tränar, tränar någon annan och bli bättre Exakt! Och så får man inte sova heller, för att man måste gå upp fyra på morgonen och köra Så blir karriären, karriären kort, för man får ja. inte återigen. Och det ska ont, <laughs> det ska göra ont Det är viktigt att man tränar på morgonen, även om man tränar lika mycket så, så måste man göra det på morgonen. Ja, det, det är, är då det. man är en tuff idrottare. I, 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 även om man lika mycket sen, så, så bra. Men äh, <laughs> hur som helst, jag, så jag tänkte så här, jag drar till Bosön ändå. Eh, och min kompis Klas, han spelade fotboll. Och Då såg jag när jag kom till bosan, så här, Fan vad kul, eh, Klas är nog är här. för Det var jättemånga fotbollsspelare där. Jag tänkte Han skulle köra på runt den tiden Så när jag kommer dit så har jag inställningen Klas är här. Så går jag in där, lite seg, och så ser sedar där är ju Klas. Så går jag fram till Klas, och jag och Klas eh, och även andra kompisar hade När vi gick i gymnasiet där och man var lite barnslig jag, jag gör faktiskt inte det här längre Men, men, men då kunde man liksom så här skoja lite ibland Och hälsa på någon genom att typ pilla dem i röven Känner ja, ni är... igen det här grabbar? Jag är inte machokultur ja, Men, men lite kul att överraska någon så här mm. Så jag ser, där är ju Klas, så jag går fram så här Och så kör jag liksom, lyssna nu Jag är, jag går in liksom, jag är där du är inne, ja, eller? Ja. Alltså, det är tunna fotbollsshorts. Liksom, de är så här genomskinliga. Man ser liksom vad det är för färg på kallingarna. För de är så tunna. Lite som en matsalsservett i skolan. Ah, ja. så det räcker med att droppa en liten droppe vatten, så smälter servetten. Det är såna, Nästan sånger. samma material såna som såna de där godiserna, tefaten man lägger på tungan, så blir de fräta. <laughs> så, så tunn. Ah. Så att jag har ju möjlighet att komma riktigt djupt. här Och Jag är djupt, jag är inne där. Jag är så nära jag är så djupt att om... Eh, genom det här materialet så kommer det nog vara lite skit Partiklar. på min nagel Ej, från hans asshole. Så långt in är ner och gräver. För det är ju li... Jag får... Men var det, brukade du gå så långt? Eller kände du nu... Jag gick extra långt den här gången. Nu är vi på jag har <laughs> jag varit brukar sjuk. inte vara där, men jag ha, nu var jag djupt. Ja. Det var ju nästan ett samlag. Fast ja, alltså, det på. här är ju me too ja, ja. Och Sen så kollar jag ner. Och jag har ju koll på så här, vad folk har för skor och sånt, så jag ser att det här är ju inte Klas fotbollsskor <laughs> Så jag kollar upp, så är det en annan kille oh. Och där! Om vi snackar blackout på Janne, ja. där mm. får jag blackout För att jag kollar upp, det är inte Klas Och den här killen, han är väldigt förvånad över han det är som händer Han är chockad Han har blivit antastad Han vill ju anmäla mig nu ah, ja. är Nej klart. men, och jag bara... Åh, så... Jag vet inte vad jag ska ta ja. vägen liksom, så här, det här är så jävla pin Så jag bara... Man... Alltså sådär mm. bara, för, för, Alltså shit, jag trodde det var min kompis jag, jag har väldigt svårt att förklara det här Men det här var min kompis alltså, så, ah. ah. Det var det sjukaste Det var nog det mest men han jag han Han var Alltså jag var... tror att han kommer ihåg det här ja, Det måste han göra. Det där är ju faktiskt en helt otrolig historia Men vi har ju hört den innan också ah, ja. Varför vi inte skrattar ah, det, det, vi gör, har så jag vet... Sen är det så sjukt att eh, Jag körde ändå mitt träningspass där sen men du tänkte på det hela tiden? Ja, det är väl klart. Han var ju där. Men en fråga som jag undrar, som inte... Alltså, det är inget konstigt om du gjorde det, men... Luktade du på fingret efter för att se om <laughs> det verkligen var... För det kan ju, man vet ju själv, när man var liten så, så låg man i sängen... Så hade man, jag... Det var innan man började ha boxerkallningar så man hade såna där... Äh, jag jag förstår vad du Då menar. man ibland. Mm. Och sen om man... Får, 100%. Det luktade lite som ostbågar nästan mm. om man kom jag nära Jag hade gärna gjort det, men jag kände att jag var så djupt ah. Och det är Vissa gånger man faktiskt inte vill Nej, det är skrämmande det. liksom du, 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 Jag gick in och tvättade de där jävla ah. händerna Du skämdes? Och sen så körde jag på övergrepp jag, alltså jag känner att... Ehm, nej, det, där. Det, det var en sjuk situation men, men det är synd att... Det är nog det som har hänt i hans Det är synd handsley. att jag har berättat den för er, för ah. att om det var första gången så hade det här ah, ja, men jag, minns jag blev det inte het nu när jag berättade men den. Men jag, jag, jag tyckte att det den var lät inte så bra. Jag kan bli Nej men Jag att tycker att det där är en all time historia ah. faktiskt. Det där är... Jag kommer fan vad jobbigt. Efter ja, det den att... situationen ah. så berättade jag den hela tiden. Ah. Mm. Överallt. Och då dog alla ju. Det är ju det sjukaste mm. någon har gjort. Ja ah, men mm. den är inte okej. Okay. Folk typ tycker det är pina att råka säga hej till någon Du kan bli polisanmäld. Jag penetrerade hans asshole. Nej, men det där är faktiskt... Men vad... Han kan anmäla mig nu. Ja. Så får jag kanske sitta lite. Så får göra tid. <gär> <Ja>. <gär> men, fan, men bollar vi krigshistorier? om han nu? såg det här. och hörde ja. av sig då, då kan vara vi vilka, Om någon ja. vet vem han är... Ja. Om någon hittar honom, Då vill vi höra hans historia oss. Det blir vår första gäst. Ja. Mm. <gär> <Men> han <gär> kanske inte mår så bra efter det. Han kanske har... Liksom... Trauma. Ja, eller förträngt det. Eller ja. bara... Han kanske inte lever längre. Men det vet inte. En positiv sak för mig, Jag försöker alltid hitta något positivt. Jag kan aldrig göra någonting mer pinsamt än det där. Nej det är sant. Men Det var bra att du tog upp den, Johan. För att ja, Det tänkte jag också på. att Nu när vi har fått respons på första avsnittet att de flesta som har skrivit vad de vill höra är just gamla stories. Okay. Det, jag har ja, Men nu sitter vi och bollar ja, men då, har du gammal, gammal story? Alltså Måste det handla om röv, rövar? Nej, inte hela det, är det så. inte <laughs> uh, så. Alltså, jo, jag faktiskt det. Jag vet inte om jag har någon... Nu tar men jag lopp nummer tre för idag. – Ja, oh, jävlar. Redan? Ljus är med alltså, grejen är att du har ju, vi har ju många ton. Jag, jag, jag har ju riktigt många, men jag, jag vet inte om jag kan komma på någon nu direkt med röv. Men ju, <skratt> <skratt> Nej, men det behöver inte handla om <laughs> asshole. <laughs> Glöm det där med asshole. <laughs> Nej, men jag kan dra en rolig faktiskt. Men jag inte vet, jo, ni har ju hört den här. Såklart, det är en go-to-historia, men... Um, Nej, men jag var nära att dö. Gången jag var närmast att dö, tror jag. I mitt liv. I Thailand. Aporna. Ja, med aporna? Oh, den är, men nej, den nej, kanske jag inte ska dra. Den är tråkig. Du kan väl säga uh, kort vad den handlar om. nu. Så nu. Så jag har mjäll. Det har jag inte. Har du mjöl? Nej men... Nej men jag har otroligt noppriga byxor. Mm. Så jag sitter och petar. Men det är bra eh... kamera så att mm. sånt där försvinner. Ja, du jag kan dra det. lite kort vad den ändå för jag, jag fick ju höra den från några andra polare som hade sett ja, det. det var... Och jag, jag låg på golvet just för jag såg exakt ja. vad som Nej, men det hände. Var, det, var, det är faktiskt en otrolig historia. Ja. Och, och ni, även om ni har hört den så hör ja, ja. inte ni andra. Eh, och eh, vi var i Thailand efter studenten. Och vi hade jobbat och så reste vi runt. Och så var vi, mötte vi upp ett annat gäng polare som också var ute och reste efter studenten i Thailand. Så vi var ett gäng killar som var där. Och då var vi på Pippiöarna. Pippiöarna? Island. Yes. Och där fanns det lite olika attraktioner som låg utanför eh, stan. Eh, för Det, var, det, det är ju en ö och så är det lite olika stränder och så där. Och då fanns det en apstrand, som de kallade för Monkey Beach som låg en bit bort där det var chartrade eh, turer med guider. Så vi tänkte att vi skulle dra dit och kolla på aporna, eh, men de var ganska lång, eh, vad säger, dyra, de här turerna. Så vi tänkte att vi kan ju hyra sin kajak För det kunde man göra. eller kanot och så kan vi paddla dit själva. Så slipper vi betala, för det var mycket billigare med en kanot. Så vi gjorde det och så eh, paddlade vi dit. Det tog typ 45 minuter. Så kom vi till den här stranden och det är ja, men en, säg 50 meter bred, 10–15 meter djup liksom. och sen är det bara tät djungel. Och Då sitter det en apa på stranden först när vi kommer. Uh, och Den är typ så här stor. Nu kan inte ni se som bara lyssnar, men säg en... Halvmeter. Ha, ja, halv Halvmeter till nästan en meter. Ett litet krutpaket. Ja, och med mm. riktiga käftar och liksom allt sånt där. Och Den är ju människovan, den här första apan, så den tar ju vår vattenflaska och dricker ur, och hoppar upp och plockar i våra påsar och, och grejer. Uh, det var kul. Och då sitter de här... Tre andra, två kanoter, två i varje. Det var jag, så var jag, jo, Johan, Jonne och Olle Solerka. Så de sitter med den här. Jag går upp till, till djungelkanten för att kika in. Och Då tar jag ett steg in bara, sådär. Och då är det 50 apor. Likadana, som är runt ja, alltså. i träden. 50 ja, ja, ja. liksom, i... stycken? Men det var alltså, om det inte var mer. För att det var, det här, du tänkte de att du kliver in då. i en de hel djungelvärld. Träden är ju höga, så att det är flera per träd, ja. olika nivåer. Asmånga, är verkligen. Och Jag står där och tittar, för det är coolt. Och då på en sekund så ähm, blir det helt tyst. Det är ju världens ljud. Där inne. Innan var det ap -ljud? Ap -ljud som fan. Helt tyst på samma sekund. Alltså, ett andetag, helt tyst. Sen springer alla apor ihop till en klunga. Alltså, en klunga som är stor som... alltså Säg, säg det här rummet, nästan. Mm. Halva rummet, skulle jag säga. Ja. Så stor klunga med apor. Ja, cirka 3 gånger 4 meter. Ja. Och... Eh, de springer ihop, börjar skrika samtidigt. Allt är helt synkat. Hur lät de? Visa, Tove. Så knäpp okay. kvalit. Ja. Uh -huh. Så. Tori bro på Herman Slatans. Asykt, ja. kan ta slatten sen. Samtidigt och sen <laughs> nästa sekund rakt mot mig. Alltså attack på Slatans sen, va bra. <laughs> Tog Slatans sen. Nej men de, men de, de såg det som mig. ett byte tror eller du inkräktade ja, det eller? Inkräktade territorium. De, de de alltså de, de, de tänkte att jag... Varför det var tyst var för att de väntade på ledarens signal. Mm. Ja, det var ju en ledare där som såg så här shit, han ska vi plocka. och så väntade. – okay? Han är inte godkänd. Ja, men det, det vi inte fattade var att de här guiderna som är med, det är ju också för vår säkerhet. Mm. Alltså, man ska ju inte gå in där, där jag gick in. Mm. Nej. det vet ju de. Det visste inte vi. Så Det var det känns jävligt som att de slarvar ont. mycket. Sådana här, i, i, i Verkligen. Här. Verkligen. Men i lyckades ju... Men då i alla fall, ja. Jag reagerade. Det var ganska häftigt faktiskt att se hur eh, Överlevnadsinstinkterna kan ta över. Ja. Reptilhjärnan. Oh, du springer effekter. bara. Alltså du, du, jag hinner inte tänka. Nej. Jag springer bara ut mot stranden, långt ut i vattnet. Och så, där börjar jag komma ihåg. Liksom. Smart ändå. Ja. Jag bara Smart. rakt ut i vattnet Jättekart. Där hade ju Toren så en blackout. Ja, jag jag som jag det. Det var ju Exakt som Janne. Det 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 var med ett reptil... Tors instinkter det var jag ska överleva, ja. medan ja. Janne var... Jag ska kanske bli cancellad, ja. blev hans istället. Eller, jag ska nog döda oh. <laughs> <Adrian George. laughs> men För att knyta ihop eh, säcken här, då. mina vänner som sitter på stranden de ser bara mig springa... Alltså de, de sa att jag sprang så jävla snabbt. Mm. Aldrig sett mig springa så snabbt. snabbt riktigt snabbt, mm. och så är det bara en armé med apor att du, att din, bakom. Du, nu vet ju du att din hjärna, liksom, instinkt där är smart. Den ja. tänker, du flyr istället ja, för att... James Bond fattar du om du hade stått kvar? Fryst, då är ja. du kanske död. Ja, ja, alltså, lätt död Men lätt Och Du skulle inte kunna veva fanku, mot 50 år. Om du vevade. Ja. aporna. Fan. Ja, och alla det, bara hänger. Bara. Det, det och sen så får Thor stanna kvar och bli ledaren av hela flocken. <laughs> Tänk om de hade kommit dit och typ så skjutit aporna för att rädda dig. Men hade jag fryst och de hade sprungit på mig... Det här är ju, det var ju bara 45 minuter kanot. Ut i vattnet Tror du att det här det påminner inga... lite om när Peter Stormare dör i Jurassic Park 2? eller vad det är I Lost World för då kommer de här små dinosaurierna och äter upp dem. Ja, exakt så. Peter Stormare var med den. Exakt ja, som den serien. Så Det är kul att du tar upp den. För exakt så kändes det. Som att, ja. de här, att De bara var större än de. Ja, de stannade ja, sen vid strandkanten, eller hur? De följde med till strandkanten. Mina kompisar kunde liksom inte stå upp för de skrattade ja. så mycket. För att Det såg så jävla sjukt ut när bara kommer utspringande i djungeln med en armé apor. Men då drog de sig tillbaka upp till djungeln. Alla försvann. Vi såg inte en till apa på hela, hela dagen. Fan, sjukt. Det, ja, det där en, är en bra story Tor. Det är faktiskt en, en, en jävla historia Men ni har hört den Ja men det där är ett av de tillfällena där man Det fanns ju kameror och mobil och så Men det var innan liksom man Tog upp mobilen så fort ja. det hände något För det där hade det varit nu då Jag hade tror ju någon, att hade det filmats hade det varit Ett, ett av de mest sådana Youtube-klipp ja, Det var är skit, ja. Skit coolt. Fan, ja, Det Ja den är bra men den är roligare, storyn är roligare när någon av dem berättar, än ja, när det, jag berättar. Jag, jag förstår det, jag, jag är lite besviken på hur jag berättade, jag, jag kan berätta den Nej, här det bättre. Det var bra Johan. Ja men jag kan mm. bättre. Men men det, det vi får bra. köra på den. Ja, det blir, den vi, måste, vi får köra. Jag skulle vilja se båda era stories om någon Live. hade så animerat, mm. ja, du vet är ja. som det kan bli ibland. Är det någon som kan animera får ni gärna göra det, Hör av er vi så kanske kan vi måste... Berätta. Ja, mm. och... De op, hade varit roliga. Minimi och sånt mm. som när, ja. min metoo-story där skulle också kunna gå, men då kommer man ju se vem den kända personen är. Det är faktiskt rätt kul när poddar här. när någon sätter ihop någon story. Ah, som när mm. Shaq berättar saker ibland så är det någon som gör ah, det. Precis. Men, men, Eller han Tate, han är ju grym. Har ni mm. sett mm. han? Ja, han är grym. Han är, <laughs> Apropå inte, inte gjort det inre mm. jobbet. Han, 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 jag tyckte det var kul när Tate började sätta fart, om mm. man Minst sagt satte han fart. Så var det många som kunde tycka så här, fan man han är smart. Så här. Men jag kände att jag avslöjade honom tidigt, för han mådde, han mådde dåligt av att... Om hans tjej ska ut och festa, det visar att han inte är trygg. Nej. Och, det, det, och så skulle han vilja han vara den mest trygga av alla. Som, så här, det, om man tycker att ens tjej inte ska få gå ut och festa då har man inte gjort det inre jobbet, Nej. lugnet. Undrar om Eller Janne vill att, att hans fru ska att gå ut och, och festa. <laughs> Det känns som att man tycker att många saker är jobbiga. Ja, är jag trodde Janne hade gjort det. Ja. Jag trodde han var en sån här liksom mental guru lite. Han brukar ja, kunna ha vara bra. Så. Det kanske ändrar sig nu. Ja, hoppas att nu måste han göra jobbet. Det är meditation, det är healing, det är... Um... Ja. Hitta det inre lugnet. Ja, tror på lite. vad har hänt med... Jag har inte hängt med, men han blev ju gripen. Tate. Ja, ja, är han i fängelse? Jag vet nu. faktiskt ja, Jag tror han sitter häktad han sitter för det? trafficking eller något mm. sånt där. Något det är ingen grovt dom, brott. Domen. Nej, jag tror inte det. Det blir intressant att följa om han ens kommer ut. Men man vet aldrig. Hmm. Nej. Ja, Ska man kanske avsluta den? Ja. Nu? Ja, det vi? Kväll. vi har ju hållit på ett tag. Ja, det, det blir bra. Jag är så jävla hungrig. också. Ja, jag tror att Det, det hörs skriva. i micken att jag är hungrig. Så hungrig. Det kommer magljud. Ja, en sista grejen bara. Mm. Herman Jäle ja, jag som är Så var den här gången! Shit, tror, Du var redo att ta den. Sen du drog av tänkte du... آg, okay, så blev det direkt. No look bass. Ja, det är ja, så ja. Tack för att ni Tack så mycket. Tack så mycket. Kul, ses vi ses nästa tisdag. Tja då. vet du.